första stoppet vid stranden. Helt okej. En hel del ödlor. Slingriga vägar för att komma hit. Men nu är vi här. Och det går ju inte att klaga direkt på utsikten. Ny dag på Madeira. Planen är att vi ska planen är att vi ska gå Levada-vandringar idag. Se lite vattenfall. Så det blir nog bra. Vi är redo. Okej, tuffa nedförsbackar har börjat vandringen. Dels någon lång väg och sen stentrappor. Kommer väl inte vara så roligt när man ska gå tillbaka sen. Men det blir ett litet senare problem. Nu är det rätt så plant här, mycket kuperat. Men vi följer Levada, så det förhoppningsvis fortsätter vägen så här ett tag till. Och där ser man till och med vattenfallet. Ett av dem. Jag känner mig förvånansvärt pigg nu. Gör du det? Skönt. Ja. Ja.
hamnar vi i vattenfall nummer 2. Åt alla håll. Jävlar. Stannar du där? Det var egentligen var vi vår bil förut. Ja, det var den ju. Han har sketig vid bilen. Ah, fasen. Okej. Okay. Så länge han inte har förstört den. Och där är han ju, en till. Oj. Pappa, är det att vara lite svart där? Nej. Jag överlevde. Var det läskigt sen man? Det var lite läskigt. Eftersom det var skyltar på att stenar kunde ramla ner från klipporna. Varningsskyltar, fast vi åkte där ändå. Vägen var väldigt smal och det var lite sten på vägen. Men vi överlevde och ja, det var det värt. Se dig för, säger han. Det kan jag hålla med om. Moss stenstig. Men vilka vyer. Det är galet. Kan väl säga så att vi känner oss lite besegrade av moder natur. Det går inte riktigt att komma fram där. Trots sjukdom och ett par dagars frånvaro från vägarna så åkte vi längs norra, vad säger man, norra kusten idag på Madeira. Och riktigt värt, riktigt fina vyer. Gjorde ett litet pitstopp i slutet här nu i São George. Och nu ska vi åka till Pico Aireiro, tror jag man säger. Tredje högsta toppen på Madeira. Nu drar vi.
av berget i väntan på solnedgång. Kallt som fan är det. Nästan 2000 meter högt. Ja. Utsikten kan man inte klaga på i alla fall.